vad du har shit på dig då. Tyckte du killen? Hej Harry. Hej Harry. Det orkar jag inte. Jag kan inte lyfta på det. Mitt jävla fick ju en stor sacke på rumpan. Ja, jag fick här den här. Här hade hon den fan bara... Det var läckert, det håller mycket i dag.